Hejsan! I den här lilla genomgången så tänkte jag vi skulle ta och titta på bitvisa operatorer. Det handlar om att se till att man kan gå in på bitnivå och hantera bitarna som tillsammans bygger upp ett ord som vi kallar det. Ett ord i det här fallet skulle kunna vara en character eller en integer till exempel. En integer, den byggs ju upp av till exempel 32 stycken bitar eller 4 bytes. Dessa 4 bytesen bildar en integer, eller om man ser det på det sättet så är det då dessa 32 bitar som bildar en integer. Jag tänkte vi skulle kika på idag hur vi kan hålla på lite grann och manipulera de här bitarna. Om vi börjar med att titta på den här funktionen. Jag har gjort en funktion som heter printBits. Tanken med den här funktionen är att vi ger funktionen ett ord, en unsigned character för att vara exakt, och sedan så skapar vi oss en mask. Masken skriver vi som 0x80. Vi ska titta på alldeles strax vad det betyder. Och därefter så går vi runt i en for loop. Som ni ser så håller for-loopen på i 8 steg. Detta på grund av att en unsigned char just är 8 bitar lång. Och sedan så kommer vi att använda vår mask här. Vi kommer att i if-satsen där kontrollera om masken ockat med ordet blir ett sant uttryck. I sådana fall skriver vi ut en etta, annars skriver vi ut en nolla. Det här kommer att skriva ut det här ordet som vi ger till funktionen kommer att skriva ut bitarna i det här ordet. Slutligen så kör vi på masken ett högerskift. Så vi skiftar det här ordet som är vår mask ett steg åt höger. Vi ska gå igenom vad det är som händer när vi skickar in ett ord till den här funktionen nu. Till att börja med så kommer jag inte att skriva unsigned short hela tiden. Jag kommer inte att skriva unsigned char hela tiden heller. Jag använder det fenomenala uttrycket typedef för att skapa mig en egen datatyp. Typedef, unsigned short, u-short. Det betyder är typedef. Vi använder typedef för att skapa ett alias för något. Det vi skapar ett alias för är den inbyggda funktionaliteten unsigned short, som då är en integer. Fast en liten integer, en standard integer, lagrar 32 stycken bitar. En short integer lagrar 16 bitar. Och sen så finns det long integers som lagrar exempelvis 64 bitar. Det är maskinberoende, men ändå. En short int är en liten int. I det här fallet så lagrar den 2 byte stora ord, eller 16 bitar. Jag säger typedef unsigned short och därefter det aliaset som jag vill ge den här datatypen, u-short. Så om jag skriver u-short x så betyder det unsigned short x. I och med att jag använder så mycket unsigns i det här så kommer det att visa sig lämpligt att ha alias för det här, annars får man skriva så många tecken. Så, unsigned short och unsigned char kommer jag använda mig av. Anledningen till detta är att när man opererar på bitnivå vill man bara ha unsigned-variabler att pilla med. Anledningen till detta är att om vi tar en vanlig integer till exempel, som är 32 bitar lång, så kommer den första biten i ordet att vara en etta eller nolla. Om det är en etta så betyder det exempelvis att talet som följer är negativt, och är det en nolla så betyder det att talet som följer är positivt. Vi snor en bit i ordets maximala storlek så att säga, för att representera om det är ett positivt eller negativt tal. Samma sak gäller för characters också. När vi skapar oss en unsigned int så använder vi inte första biten för att representera positivt eller negativt. Vi använder alla bitar för att visa hur stort ordet är. Fördelen: du kan lagra dubbelt så stora tal, och nackdelen: du kan inte lagra negativa tal. Men hade inte tänkt att vara negativ idag i alla fall. Main-funktionen kommer att anropa printBits-funktionen med indatan 0x4d.
0x betyder att det som följer är ett hexadecimalt tal och det hexadecimala talet som vi vill få utskrivet på skärmen är 4D. Ett hexadecimalt tal kan vi bilda genom att räkna upp till 16, eller rättare sagt, vi använder 4 bitar. Vi behöver 4 bitar för att kunna räkna upp till 16. Och 0x4d betyder alltså då att vi använder 2 hexadecimala siffror eller 8 stycken binära siffror för att representera det här talet. I den blå boxen ser vi vad det är för någonting som borde skrivas ut på skärmen. 4D blir ju som bekant 0100 1101. Där har vi 4D i binär form. I funktionen som skriver ut bitarna, jag har upp till vänster här i bilden den lilla code-snippeten som gör själva magin i den här funktionen. Det vi gör är att vi längst upp i if-satsen kontrollerar mask ockat med ord. Masken ser vi i bilden i mitten är 1000000. När vi nu kör ock på ordet och masken så kommer vi att kontrollera om det finns någon position i ordet, i vårt word, som innehåller en etta på samma position som vår mask gör. Vi börjar med att kontrollera första biten. Observera nu att när vi gör det här i datorn på riktigt så kontrollerar vi aldrig en och en bit så att säga. Vi kontrollerar hela word mot hela masken. Men för att grafiskt demonstrera det här så ritar jag det som om vi jämförde bitposition för bitposition. I alla fall, vi ockar ihop 0 och 1 och det blir ju som bekant en nolla, vilket ger oss ett falskt resultat. Om vi tittar på if-satsen så kommer if word och mask att evalueras till falsk och vi kör printf en nolla. Därefter kör vi mask högerskift ett steg. När vi högerskiftar masken ett steg betyder det mer eller mindre att vi flyttar våran etta som jag har ritat rött här mitt i bilden. Vi flyttar denna etta ett steg åt höger och vi landar här. Vi kör nu återigen. Vi har ju en for loop som snurrar 8 varv. Vi kör nu ock-operationen 1 och 1. Det ger oss ju en etta så att resultatet i den här blir ett tal. Och det här talet är inte 0, det vill säga det här evalueras till 1 eller sant. Så if-satsen där uppe till vänster, word och mask, kommer i det här fallet att evalueras till sant och vi skriver ut en etta på skärmen. Därefter så högerskiftar vi masken ett steg, vilket leder oss dit. Återigen, 0 ockat med etta blir nolla, så hela resultatet blir falskt. Anledningen till att detta blir falskt ibland och sant ibland är ju den att vi jämför, enligt bilden så ser det ut som om vi jämför en och en bitposition, men i och med att masken är sådan att alla bitar, bortsett från just den vi kontrollerar så att säga, är nollor, så kommer alla bitar där vi har en nolla i masken alltid att bli nolla i resultat. Ettan däremot som vi har i masken, den ettan som vi flyttar på, kommer att resultera i något sant värde i resultatet om Word innehåller en etta. I det här fallet så innehåller Word en nolla i den här tredje positionen, så det blir en nolla som vi skriver ut. Vi flyttar vår mask och skriver återigen ut en nolla och flyttar vår mask. Vi kommer till den här positionen där vi ockar 1 med 1, vilket är ett sant resultat. Vi skriver ut en etta och därefter skriver vi ut en etta till. Vi skriver ut en nolla och vi skriver ut en etta. På det sättet så kan vi då låtsas gå igenom ett ord bit för bit och skriva ut om det är sant eller inte. Jag tänkte vi tar och
Vi börjar med att säga att vi vill skriva ut någon form av tecken här. Låt oss säga utskrift av 0x, det hexadecimala talet, låt oss säga 3e. Ja, det blir bra så. För att göra detta så vill vi anropa en funktion som heter printbits, och printbits ska då skriva ut detta 3e. Förlåt, vi kan ta samma som vi hade i exemplet där. 4d hade vi där, så vi kan ta och skriva ut samma sak som vi hade i exemplet. Så vi skriver ut 4d med den här printbits-funktionen som vi nu måste sätta oss och skriva. Printbits-funktionen ska ju inte returnera något, det vill säga att den returnerar void. Och som indata så ska den då få en unsigned char. Förlåt. Vi har väl kommit underfund med att det är jobbigt att behöva skriva unsigned char så många gånger. Så istället väljer jag att skapa mig en egen datatyp. Typedef unsigned char är min datatyp, unsigned char alltså, och den vill jag ge kortkommandot så att säga ucar. Vi kommer även att behöva unsigned short, så jag skapar mig en ny datatyp som heter uShort. På det där sättet. Nu behöver jag inte skriva unsigned char-ord, utan det räcker om jag skriver uCar-word, därför att utcar är nu mitt alias för det här. I printbits-funktionen då, så behöver jag en for-loop. Det vill säga jag behöver någon form av variabel att loopa på. Och jag behöver dessutom en mask. Masken sätter jag till 0x80. 0x80, om vi tittar tillbaka på vårt exempel, så betyder 0x80 att vi sätter en etta i den yttersta bitpositionen där. Vi lägger våran mask längst bort till vänster till att börja med. Så, det var de variablerna vi behövde. Dags att sätta igång vår loop. Vår for loop ska ju börja räkna på 0. Den ska hålla på så länge i inte är 8, eftersom det är 8 bitars ord. Och sen så plussar vi på i för varje snäpp som går. I if-satsen, eller i for loopen, ska vi då kolla masken och att med ordet som vi fick in. Om masken och ordet är sant, det vill säga vi får något resultat som inte är en nolla, så ska vi skriva ut en etta. Annars, om vi värderar det där mask och att med ord till falskt, så skriver vi ut en nolla. Sista saken vi skulle göra var att högerskifta vår mask ett steg. Vi kan nu spara och testa det där. Och vi ser på skärmen. Oj. Vi får kanske ge vår variabel ett namn också. Ucarmask är lika med 0x80. Vi ser nu på skärmen att 0x4d blir utskrivet som 0100-1101. Och tittar vi tillbaka på vår PowerPoint så ser vi att, spola tillbaka här, vi ser att 0100-1101 var exakt det som vi ville skriva ut. Det är precis det som representeras av det här ordet. På det sättet så kan vi då skriva ut bitarna i ett ord. Det var inte alldeles för krångligt. Tänkte jag vi skulle fortsätta och leka med bitar. Jag vill tillverka mig en funktion som ser ut på det här sättet. Jag spolar fram till rätt ställe här. Jag vill göra mig en funktion som kallas för packbits. Packbits är en funktion som tar emot två stycken characters, som då är 8 bitar långa, och lagrar dessa characters i en short,
En short är ju 16 bitar lång, så en short har faktiskt plats att rymma två stycken characters. För att lösa det här så behöver vi först och främst skapa en temporär variabel, en unsigned short, som vi ska lagra vårt resultat i. Och som ni ser här så gör vi det här i tre steg. Första steget, vi tilldelar den första, C1, den lägger vi i temp. Då har vi lagrat undan C1 i temp. Då är en tredjedel av jobbet färdigt. Steg nummer två, vi bitskiftar vår temp 8 steg till vänster. Och steg nummer tre, vi årar in C2 till temp. Vi tittar på hur det där fungerar. 3 steg behöver vi för att lösa det där. Om vi tittar på det här så har vi då en number som då är vår temporära lagringsplats. Det är där vi ska spara undan saker och ting. Vi har två characters som kom till vår funktion, C1 och C2 kallar vi dem. Vi börjar med att lägga in den första variabeln. Steg ett var att säga att C2 skulle läggas in i number. Sen kommer vi till steg nummer två, bitskifta 8 steg. På det sättet så flyttar vi bort dessa C2-bitar bort till vänster så att säga i vårt resultat. Och tredje steget med OR-operationen lägger vi in ordet som vi har i vår slutresultat number eller temp som vi kallar den i vår funktion. På det sättet, i de 3 stegen, så kan vi alltså då packa ihop 2 stycken bitar till en stycken short. Vi tittar på hur vi gör det där i kod. 3 steg skulle vi lösa det hela i. Vi tillverkar oss en funktion som heter packbits. Packbits-funktionen får som indata in 2 stycken characters. Kan kalla dem för C1 och C2. Och den ska returnera en short som vi kan kalla för number. Vi får skapa dessa variablerna. Vi gör oss först en ukar C1. Vi kan lagra något i C1 också. Låt oss säga stora bokstaven A. Och vi gör oss en C2. Och i den C2 så lagrar vi stora bokstaven B. Vi behöver en lagringsplats för vårt svar som är en unsigned short. Vi kan kalla den för number. Vi ger funktionen packbits 2 stycken characters, C1 och C2, det vill säga A och B. Och därefter så ska vi då ta och packa ihop dessa bitar. Vi gör en funktion som då ska returnera en number och number är ju en unsigned short, så vår funktion ska returnera en unsigned short. Funktionen ska heta packbits och som indata så ska den få 2 saker. En unsigned char C1 och en unsigned char C2. Indatan till den där funktionen. Dessa 2 characters ska nu funktionen packa ihop. Hur ska vi då lösa det där? Vi går tillbaka till vårt exempel och ser. Steg nummer ett. Vi tar C2 och lägger till vårt resultat. Vi behöver tillverka oss en temporär lagringsplats för det här. Vi kan kalla temporära lagringsplatsen för number. Och som vi såg i steg nummer ett så ska vi tilldela denna number det som för tillfället finns i charaktern C2. Det var steg nummer ett. Steg nummer två. Bitskifta number 8 steg till vänster. Number. Bitskiftas 8 steg till vänster. Det var steg nummer två. Steg nummer tre.
med hjälp av OR åra in C1 till number. Number ska vi åra in med C1. Nu har vi på detta sätt lagrat C1 och C2 i vårt number. Det enda som återstår är att returnera vårt svar som då är number. Vi har nu packat ihop våra två bitar och lagrat detta i number. Vi kan skriva ut på skärmen vad det är för någonting som händer här. Vi kan skriva ut vad character 1 är för något. Character 1 var en viss bokstav. Och vi kan skriva ut vad character 1 var på skärmen också. Där. Och sen så kan vi skriva ut bitarna som character 1 tillverkas av. Och därefter så kan vi göra samma sak med C2. Så vi kan skriva ut våra två characters på skärmen så vi ser dem riktigt också. Character 1 och character 2 ska skrivas ut på skärmen. Vi behöver nu modifiera vår funktion lite grann här uppe. Eftersom vi nu ska skriva ut lite längre ord så vill vi ha unsigned shorts istället som räknar upp till 16 bitar långa ord. Och dessutom så vill jag ha en liten snygg utskrift om vi har nått 8 bitar så vill jag skriva ut ett mellanslag för att få det där lite vackrare. Så, vår packbits-funktion kommer att packa ihop dessa två bitarna och vi kan väl lika gärna skriva ut vad som har landat i det här. Så vi skriver ut packat blir det här printbits och number har vi lagrat den där variabeln i. Så. Vi packar ihop bitarna och skriver ut vad de blev efter de blev ihoppackade. Vi tittar på vad det är som händer här. Avsluta den föregående här för att vi kan köra på. Först skriver vi bara ut någonting. Därefter så tar vi och skriver ut C1 som då är bokstaven A. Vi ser att vi använder inte de första 8 bitarna utan därefter så kommer de 8 som representerar bokstaven A. Om vi räknar här så har vi 2 ettor. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 är den ettan värd. Plus 1, 64 plus 1 blir 65 vilket är den binära eller rättare sagt den decimala representationen av bokstaven A. B har nummer 66 och vi ser att 64 plus 2 blir 66. Så där har vi karaktern B. Efter detta var gjort så packade vi ihop våra två characters till en short. Här skriver vi ut vår short som har blivit ihoppackad. Vi ser att vi i första halvan av ordet lagrar B och i andra halvan av ordet lagrar vi A. Så nu har vi alltså då en number innehållande två stycken characters. Sista grejen jag tänkte vi skulle ge oss på är att packa upp de här bitarna. Jag vill ha en funktion som heter unpackBits som tar emot en number. Och eftersom den här funktionen ska returnera två stycken characters, ja vi kan ju inte returnera två saker ifrån en funktion, därför behöver vi istället använda oss av pekare. Så till funktionen så skickar vi in ett number och två stycken pekare till tecken. För att lösa den här uppgiften, för att kunna plocka ut två stycken characters ur en 16 bitar lång short så gör vi detta i tre steg. Vi börjar med att säga att number ska lagras som character 1. Vi kommer då att ta de sista 8 bitarna i number och lagra dessa i vår character. Därefter
högerskifta vid number 8 steg. Så vi får de första 8 bitarna. Och de tilldelar vi till C2. Vi kan titta på hur det ser ut. Animerat och fint. När vi börjar så har vi en number innehållande 2 grupper av tecken så att säga. 2 stycken characters lagrar vi där. I första steget så tar vi den högra delen av number, de högra 8 bitarna, och tilldelar C1. Det var steg 1. Så nu har vi då plockat ut en character från den här shorten. Nästa steg är att bitskifta. Vi bitskiftar 8 steg till höger, vilket gör att numbers högerdel innehåller vårt andra tecken. Och i tredje steget tilldelar vi number till C2. Efter operationen så har C1 och C2 fått värdena som vi önskade att de skulle ha. Låt dem oss koda. Vi behöver en funktion som heter unpackBits. UnpackBits-funktionen ska få in ett number innehållande våra 2 stycken tecken. Och den behöver få in 2 stycken pekarvariabel till nya ställen. Vi skapar oss dessa 2. Låt oss kalla dem för tecken 1 och tecken 2. Eftersom vi ska returnera tecken 1 och tecken 2 ifrån den här funktionen. Och det är ju 2 saker. Vi kan inte returnera 2 saker från en funktion. Därför ger vi istället adressen till tecken 1. Och adressen till tecken 2 som indata till den här funktionen. Nu kan funktionen göra saker med tecken 1 och tecken 2 och eftersom vi ändrar i originalet så att säga så kommer de att finnas kvar. UnpackBits-funktionen då. UnpackBits-funktionen ska få 3 saker som indata, närmare bestämt en number som är en unsigned short. Vi ska få in en unsigned char som vi kallar för, ska vi kalla den för tecken 1 eller C1? Vi tar C1 och detta är en pekare. Och vi ska få in slutligen en unsigned char C2 som även den är en pekare. Vi kunde packa upp dessa bitar i 3 steg. Och det är precis det vi ska göra. Steg nummer 1 för att dra oss till minnes var tilldela C2 eller förlåt tilldela C1 det som finns i number på det sättet. Så då skriver vi det. Värdet av C1 är det som finns i number. Andra steget. Högerskifta number 8 steg. Number. Högerskiftas 8 steg. Och tredje saken. Tilldela C2 det som finns i number. Värdet av C2 är det som finns i number. På det sättet så har vi då packat upp dessa bitar och lagrat undan dem i våra variabler. Vi tar och skriver ut lite grann vad vi håller på med. Upppackat. Lite för många P i upppackat där. Upppackat och sen så packar vi upp bitarna och sen så kan vi skriva ut vad som blev på resultatet där. Vi kan skriva ut tecken 1. Och tecken 2. Vi kan skriva ut upppackning pågår. Och så tar vi bort alla svenska tecken här. Så att det inte blir tokigt. Upppackning pågår och sen så skriver vi ut
först och främst tecken 1, som då är ett visst tecken. Och det tecknet är ju som bekant tecken 1. Och så skriver vi ut tecken 1 och därefter så gör vi samma sak med tecken 2. Så, det vi gör här är alltså att vi först och främst skriver ut C1 och C2, det är tecknarna A och B. Därefter packar vi ihop C1 och C2 och lagrar dem i vår number. Slutligen så tar vi och använder en funktion som heter unpack bits för att ta in number och dissekera denna number innehållande två stycken tecken och lagra dessa tecken som tecken 1 och tecken 2. Slutligen så skriver vi ut vad tecken 1 innehåller och vad tecken 2 innehåller. Vi tittar hur det ser ut. Allting fungerar strålande och tecken 1 innehåller nu ett A. Vi kan även se bitföljden här, att vi har fått tillbaka bitföljden vi hade där uppe i C1. Och vi skriver ut tecken 2 som då innehåller det här stora B. Vi ser att bitföljden är densamma som den var uppe när vi skriver ut C1. C2 borde det stå där. Där, nu blir det riktigt. Så, det där var ett litet exempel på vad man kan hitta på med bitar. Att kunna hantera bitar är väldigt bra ibland, speciellt om man håller på med mindre elektronik som inbyggda system och robotar och liknande saker. Så att ha en liten kläm på hur man hanterar bitar är jättebra att ha. Nu har vi tittat på hur vi kan med en funktion skriva ut bitarna som bygger upp ett visst ord. Vi har tittat på hur vi kan packa ihop två stycken characters och lagra dessa i en unsigned short. Och slutligen har vi tittat på hur vi kan ta in en unsigned short och ur denna hacka ut två stycken unsigned characters. Hoppas detta var lärorikt och tack för mig.